är Klara här som ni kan se. Och ja, ni ser rätt. Jag är brunett. Ja, jag är i alla fall tillbaka. Jag är samma Klara även fast jag har brunt hår. Brunrött, vet inte riktigt vad man ska kalla den här hårfärgen. Men jag har i alla fall börjat samarbeta med ett nytt företag som heter wildchick.se. Och de på deras sida har de leggings, de har klockor, de har smycken och de har väskor. Så jag rekommenderar alla att gå in och kolla där. Och stay tuned till slutet av den här videon, för att då kommer jag ha en giveaway. Så jag fick hem några grejer av dem idag och jag tänkte visa dem för er. Så det första jag fick hem var ett par leggings. Oj, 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 här tappar jag grejer. Och de ser ut så här. De är vita med, man kan kalla det så här, tribal-mönster. Det är lite trianglar, det är lite streck. Jag vet inte vad man ska kalla det här för mönster, men det är väldigt snyggt i alla fall och passar typ perfekt till hösten och vintern nu. Kanske matchen här med typ en vinröd stickad tröja och du är good to go. Och kvaliteten på de här, det är typ en, jag vet inte hur man ska förklara den. Det är typ som att de skulle vara glansiga. De är inte så här helt bomull, utan de är lite hala. Kan man skriva den så? Lite så här one size. Så att så är det ett resårband här i midjan. Som ni ser. Den andra grejen jag fick hem är ett till par leggings. Och de ser ut så här. Det här är nog mina favoriter, tror jag. De är svarta och sen också har de så här tribal, lite orientaliskt mönster på dem skulle jag säga. Som är vitt. Det är samma kvalitet, stretchigt och den här glansiga materialet, om man ska säga. Också one size, så alltså det så i midjan. Men jag tycker de här är jättesnygga. De här kommer definitivt passa skitbra nu till hösten och vintern. Och också bara gå runt och chilla de här liksom hemma. Sen det sista jag fick hem var den här. Alltså det här är en clutch, en kuvertväska. Och som handtag på den här så är det som ringar. Så här man ska ha händerna i. Tror att ni ser det borta. Och det är dödskallar, oj, det är dödskallar. Och diamanter och så här dödskallar. Liten väska så här. Man får plats med en mobil. Man kan få plats med några kontanter och läppstift. Den är inte jättestor. Så därför är den perfekt ifall du ska bara bort en liten stund på kanske fest eller disco eller någonting. Och det medföljer även en sån här, ett axelband ifall man inte vill gå och bära på den hela natten, hela kvällen. När du ska använda den hela dagen kanske. Så wildchick.se har varit jättesnälla och låtit mig ha en giveaway som jag tänkte ha så att jag kan ge bort saker till er. Så en av er kommer vinna två par leggings, två par valfria leggings. Så alltså, du kan vinna två par leggings, två valfria par leggings från wildchick.se. Och allt du behöver göra är att ha Facebook. Och jag vet att det är många som frågar varför ska du ha på Facebook och varför ska du ha på Facebook. Därför att det är mer som har Facebook än vad det är som har YouTube, som har en YouTube-kanal eller en YouTube-användare. Så det du behöver göra är att gilla wildchick.se på Facebook. Jag kommer länka den nedanför. Ni behöver gilla min fansida på Facebook. Kommer också länka den nedanför. Och sen så skriver ni ett eget inlägg på min fansida. Varför ni vill vinna. Så att ni, jag har ingen kommentar utan ni bara postar ett inlägg på Facebook. Förstår ni? Så alltså går det inte att vara med på något annat sätt än Facebook tyvärr. Men det kommer nog fler chanser. Och det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och så ses vi i min nästa video. Hejdå!